Välkomna till veckans språkpromenad på lätt svenska. Jag ska promenera och prata svenska långsamt. Välkomna. Jag sitter i bilen. Det är lördag idag. Den 17 augusti 2024. 17 augusti. Så, sommaren är snart slut. Jag har börjat jobba. Semester är slut. Jag har jobbat nu i 2 veckor. Så, nu ska vi promenera i Sigtuna. God morgon, välkomna. Klockan är 10 och det är lite kyligt ute. Men vi ska gå ut. Jag har ingen tröja med mig. Vi får se. Jag tror det är runt 18, 17, 19 grader ute. Så vi får se. God morgon. Jag går ut ur bilen. Nu är jag ute. Då ska vi se. Jag ska låsa bilen. Jag låser bilen. Så. Nu är bilen låst. Nu är bilen låst. God morgon. Titta. Himlen är grå. Eller det finns lite blåa fläckar. Och solen skiner inte. Ja, biblioteket det här. Solen skiner inte. Det blåser lite. Och det är molnigt. Det finns moln på himlen. Ganska många. Då ska vi se. Nu ska jag gå över vägen här någonstans. Det finns ett övergångsställe. Det är molnigt. Ja, det är molnigt. Det är inte soligt. Det regnar inte. Det blåser lite. Ni får titta framåt. Det här är ett övergångsställe. Och här har vi varit många gånger. Så nu är vi tillbaka till Sigtuna. Nu är vi tillbaka. Jag går över vägen här. På ett övergångsställe. Och det kommer en buss. Bussen kommer. Bussen åker förbi. Bussen svänger vänster. Bussen svänger vänster. 29 grader i Bukarest. Ja. Här är det nästan höst. Nej, det är inte höst. Det är en vanlig sommar. Svensk sommar. 19 grader ungefär. Det här är ett bibliotek. Det är mitt favoritbibliotek. Vi ska inte gå in där. Vi går runt biblioteket. Vi går in där nästa gång kanske. Vi får se. Det här är ett äppelträd med många äpplen. Titta. Det är röda äpplen. Och det är många äpplen som ligger här på gatan. Sen sommardag. Ja, så kan man nu säga. Sen sommar. Det är äpplen. De hänger kvar och då är det, titta. Det är ganska många äpplen och då blir det tungt för äppelträdet. Alla grenar, de är böjda. De böjs ner. De är böjda. Stackars träd. Dragspelsbuss det var. Dragspelsbuss. Det är en lång buss.
så att många människor får plats i den. Vi går höger här. Det finns parkeringsplatser med lite extra plats. De är ganska breda. Det är speciella parkeringsplatser för människor som behöver lite extra plats. Det här är en symbol. Det här är en rullstol. Så det kan vara funktionshindrade människor som kanske inte kan gå eller har svårt att gå. Och då behöver de extra plats för att kanske få ut sin rullstol. Och det är besökande till biblioteket. Besökande, det är människor, personer som ska besöka biblioteket. Så, vi går vidare. Ja, det blåser och det är lite kallt. Vet ni vad jag får? Jag får gåshud, ser ni? Så jag börjar frysa lite grann. Jag får gåshud. Ser ni? Det är gåshud. Med små prickar blir det. Okej, vi går vidare. Vi går till Sigtuna. Det var länge sedan jag var där. Vi ska gå och se om det är fiskar nu. Så. Nu är det bättre. Ja, vi går vidare. Vi går vidare. Och vi går förbi Humlegården. Humlegården, det är äldreboende. Det är ett äldreboende. Vi går dit och kollar. Ett äldreboende, det är ett boende för äldre människor som inte kan eller inte vill bo ensamma hemma. Så de bor på ett boende, äldreboende. Titta vilka fina växter. Jag vill också ha sådana hemma. God morgon, god morgon. I ett äldreboende finns många små lägenheter. Det är som rum. Ett rum, det är en lägenhet. Och en person bor i ett rum, i en lägenhet. Så finns det också personal som hjälper till. Vi går vidare, vi kilar vidare. Ja. Det finns personal som hjälper till, som fixar mat, kanske aktiviteter, hjälper till med medicin. Titta vilken fin gård. Det finns ett bord med bänkar och stolar och en parasoll. Och det finns en hängmatta här. En hängmatta under trädet. Så här kan man hänga, ligga och chilla. Kanske läsa någon bok när det är varmt. Även när det regnar så skyddar trädet mot regn. Så även om det regnar kan man hänga här och ligga och vila. Du längtar att se efter att se Shoppinggatan. Jag vet inte, vi går vidare här. Jag är inte... titta vilken cykel. En stadig cykel. Och här kan man lägga sin väska. Och cyklarna är låsta. Jättefina cyklar. För kanske lite äldre människor. Vi går vidare. Vi går förbi äldreboendet. Och där står personal, tror jag. Vedbord med många ved. En massa ved. Ska se.
Hej! Hej! Så, här är Sigtuna. Det här är, om vi går till höger så går vi bort från den här shoppinggatan. Men vi ska gå till vänster. Vi ska gå ditåt. Vi ska gå till vänster. Titta på taket. Det här taket ser gammalt ut. Det finns mossa här. Mossa. Och man måste göra rent taket. Taket måste rengöras. Någon måste komma och göra rent. Och kanske byta de här takplattor eller pannor. Man måste byta dem. Kanske, jag vet inte. Det här är inte ett hus. Det här är ett förråd kanske eller garage. Ja, ser ni? Så det kanske inte är så viktigt det där. Men själva huset, jag ser inte riktigt, men jag ser att det växer en massa gräs där. Och det här måste man också rengöra och fixa inför hösten eller vintern. Tegelpannor, ja. Tegel, det här är tegel, gamla tegelpannor. Tegelpannor. Och de måste göras rent. Någon måste komma och göra rent. Okej, vi fortsätter framåt. Här finns det en gård. Vi kan gå in och kika. Det är bara när jag går med kameran är jag nyfiken på alla gårdar. Jag vet inte om det är privat eller inte, men det ser trevligt ut. En motorcykel som står parkerad. Och det är en fin plats för fika där. Vi går tillbaka. När det är privat, ett privat område, får man inte gå där. Men om det här i Sigtuna så är det ganska mycket som många gårdar som är öppna för vanliga människor. De är öppna för allmänheten. Allmänheten, det är vanliga människor. Det är till exempel jag och ni, 170 stycken. Man kan titta genom fönster. Det är ett fönster och en fönsterbräda där inne. Och det står fina saker på fönsterbrädan. Man kan se olika figurer och blommor och en lampa också. Och man ser att allt är gammalt. Gamla brädor. Vi går vidare. Vi går vidare. I Sigtuna ska man promenera långsamt. Man behöver inte ha bråttom. Gå långsamt. Inte ha bråttom. Den här gatan heter Stora gatan. Det är en central gata i Sigtuna. Stora gatan. Och det finns många små gator, små vägar. Det är jättetrevligt att gå på sådana små gatorna. Jag ser någon Långgatan heter den. Det är en kvinna som åker på en moped. Det finns en redovisningsbyrå här. En redovisningsbyrå. Ingång till vänster.
Så den här dörren är låst, stängt och låst. Man kan inte gå in där. Ingång till vänster. Där är ingången. Här. Och det är öppet måndag till fredag. 9 till 17. Och lunch. 1 timme. Lunch. Titta. Det här är en gammal kista. Kan vi öppna den? Uff, kolla här. Det där var intressant. Väldigt intressant, eller hur? Det är en gammal, som en låda. Jättefin gammal låda. I Sigtuna finns många fina gamla lådor, hus och allt möjligt. Färgen. Det är en gammal färg. Färgen flagnar. Så ni. Färgen ramlar bort. Flagnar. Och i den här lådan. Titta här. Returstation. Först gin från First Town. För varje returnerad flaska skänker de 5 kronor till världens barn. Det här är någon slags alkohol, eller hur? Men varför är det så många? Kolla, det är jättemånga flaskor här. Och det är såna här Sigtuna, Signature Edition. Katarina König, handkraftat in Sigtuna. Så det här är flaskor som är producerade här i Sigtuna. Har jag skapat en unik dry gin där kärleken till min hemstad och Sveriges första stad Sigtuna spelar huvudroll. Med mitt intresse för smak har vi skapat en gin som för tankarna till ett blomstrande Sigtuna fyllt av fläder och syren. Det är 40% alkohol. Det är spritflaskor. Men de är så många. Jag lägger försiktigt en flaska här. Jättemånga tomma flaskor. Och titta här vilka målningar. Det är en målning. Någon har målat det här. Någon målade den här kistan för länge sedan. För länge sedan. Och det här är rost. Det här är rost. Det här måste vara lås. Ska se nu. Nej, jag vet inte. Så när jag stänger den i alla fall. Det är fin form på flaskan. Ja, det var fint. Men det är första gången jag ser den här lådan här. Jag har aldrig sett den förut. Jag har aldrig sett den. Okej, vad bra. Vi går vidare. Den här populära gården, infarten. Det står privat. Så man får inte gå in där, men man kan nu titta. Bra initiativ för att skänka pengar för varje flaska. Exakt. Det är bra. Och då vill folk göra det. De vill lämna tillbaka flaskorna. Då ska vi se. Och det här huset vill jag också visa. Det här huset är också fint med fina pelargoner. Fina blommor. Ett fint gammalt hus. Röd färg. Här är faluröd. Populär färg i Sverige. Och den här lilla grejen, det är en spegel. Så att man kan titta höger och vänster hemifrån. Man står inne och tittar genom fönstret så kan man se
till höger och till vänster. En fin spegel. Det är små svarta prickar här. Eller så det bara, jag vet inte, huset behöver göras rent och målas om. Kanske någon gång i framtiden gör de det. Skvallerspegel. Skvallerspegel. Ja, men jag förstår. Så man är hemma. Och man sitter hemma. Och om man tittar ut genom fönstret så ser man bara rakt fram. Men om man kan titta på sidorna utan att synas, då kan man se grejer. Man kan se mycket. Skvallerspegel. Heter det så? Det här kvarteret heter Humlegården. Humlegården. Den här gården heter Humlegården. Fint hus. Vi går vidare. Det här är en parkering till Sigtuna. Här man kan komma hit och parkera. Men det är bara en timme man får stå här. En timme. Det är kanske för att gå och träna, gå och handla på Systembolaget. Det finns Systembolaget här där man köper alkohol. Det här är en till liten gata. Den heter Lilla Nygatan. Vad har du för skor? Vad jag har för skor? Jag har fina sandaler på mig. Jättesnygga, jag gillar dem. Älskar dem. Det här är från Spanien. Jag köpte dem i Spanien för 3 år sedan. Så jag gillar inte så mycket att köpa nya grejer. Jag köper en gång och så har jag både kläderna och skorna och allt annat. Så länge det funkar. När de blir trasiga, då måste jag köpa. Jag är tvungen. Kvarteret Trekanten. Titta, den här parken ser ut som en trekant. Där finns det en kant, en till, 2 och 3. Som en triangel. Det är en barnfamilj som är ute i parken och promenerar. Vi går vidare. Det här är Sigtuna museum. Och fönstren. Ett fönster. Flera fönster. Fönstret. Fönstren. Eller fönstren kanske. Bättre. De är jättelåga. Ser ni? Om man står så kan jag nå till den översta. Så. Längst upp, högst upp kan jag nå. Jag når. Bokkiosken, ja, vi går dit. Självklart går vi till bokkiosken. Vi går vidare och där står det. Som sagt så var det länge sedan jag var här. Fina blommor. Och titta här, det finns också platser för att sitta. Det är en bänk och 2 fina stolar. De är superfina. Det står Sigtuna kommun på dem. Trevligt. Så här kan man ta en bok och sätta sig direkt på en stol, en bänk och börja läsa. Den här lilla kiosken har många böcker. Det finns böcker i kiosken. Den heter bokkiosk. Telefonkiosk som är ett bibliotek nu. Det finns bilder här. Och det här är biblioteket. Vi gick förbi det här biblioteket i början av promenaden. Ett litet bibliotek med ett stort syfte. Ja. Titta, det finns böcker. Det finns 1, 2, 3, 4 hyllplan.
med många böcker på varje hyllplan. Det finns också fina gardiner här. Väldigt snyggt. Det finns bilder där uppe. Och en bild hänger snett. Jag ska försöka fixa så kanske. Nej, det går inte. Så, nej. Den hänger... nu har jag fixat till det. Och nu här är bilder från Sigtuna. Det är bilder från Sigtuna. Så, här finns det lite regler. Så här funkar bokkiosken. Det här är regler. Välkommen att ta en bok eller lämna en bok. Så man kan ta en bok, man kan lämna en bok. Men man får inte lämna kassar med böcker, så påsar med böcker. Det går inte. Man ska ha det snyggt här och alla böcker ska man ställa på hyllan. Om det är för många böcker, då får man inte lämna böcker här. Det är ett fint bibliotek. Här finns det en penna och en bok för att skriva. Gästbok. Så det är en bok för gäster. Varsågod att ta en bok eller lämna en bok. Skriv gärna en hälsning. Och så finns det på engelska också. Oj. Ska vi se. Jag ställer den. Nej, det går inte. Den får stå här. Okej, jag gör så här. Det finns en till penna som är fastbunden. Det finns ett band och pennan är fastbunden. Det är många tomma sidor. Men det är några som har skrivit sina hälsningar. Det här är en ny bok. Det är tråkigt. Titta, det finns något på Japan, på japanska. På japanska. Och på engelska. Man skriver, det är bara turister som fyller i här. På spanska kanske. På svenska lite grann. På besök från Uppsala, Stockholm. Italien. USA. Okej, turistbok. Frankrike. Franse. Vad är det här? Gola. Jag vet inte. Vad tror ni det står? Det här är något språk. Det här är på engelska. Så. Titta, det finns ingenting. Vi kan skriva här någonting. Vad ska vi skriva? Från hela världen. Jag kan inte skriva så att ni ser. Jag kanske kan göra så här. Jag tar boken och jag tar den här lösa pennan. Så går vi ut. Hej. Och skriver här. På den här fina stolen. Vad ska vi skriva? Vad tycker ni? Det är 2024. Jag tycker de ska behålla den här boken till nästa år. Och nästa. Eftersom det finns många sidor. Och man kan... Det är intressant att se vad de människor som var här för ett år sedan skrivit. Ska se nu. Mer. Vad ska jag skriva? Datum kanske skriver jag. Den 17/8. Jag tror, om jag kommer ihåg rätt, så förra gången, eller någon gång förra året, så skrev jag också en hälsning. Hälsningar från Anastasia och... Ja, men det är bra. Vi skriver det här. Hälsningar. Man hälsar andra människor. Hälsningar. Från Anastasia.
Och, vad sa du? Hur många? Just nu så är det 187. 187. Tittare. Live på YouTube. Svenska med Anastasia. Titta. Om ni bor här i Sigtuna eller kommer förbi så kan ni skriva på den här sidan något trevligt. Så kanske tittar vi nästa gång eller om en månad. Så får vi se. Titta vad fint det blev. Så. Svenska med Anastasia. Trevligt. Så lägger jag gästboken tillbaka. Och pennan lägger jag också tillbaka. Jag tror, alltså vi ska göra det. Jag kommer tillbaka och tittar på den här sidan. Så ni som åker förbi Sigtuna, skriv någonting trevligt så läser vi allihopa. Fin idé. Eller hur? Då ska vi se. Men vi går vidare. Det är jättekul, ja. Det tycker jag också. Så, vi går vidare. Där borta är det, nej, inte där borta. Där borta är det Sigtuna museum. Där brukar man organisera olika evenemang. Inte på museet, men utanför. De har en fin gård. Titta, här finns också sittplatser man kan sitta. Och det här är en speciell cykel, motorcykel, moppe. Här kan man sitta bekvämt på det här. Bekvämt och stadigt. Vad heter en sån här motorcykeln? Permobil kanske? Nej. Jag vet inte. Det är alltså en bekväm motorcykel. Bekväm. Man kan sitta bekvämt där. Det är fint plats, ja, en fin plats. Här brukar man ha olika evenemang och då är det kulturpermobil. Aha, okej, jag hade rätt. Bra. Där är det en grupp turister och en guide som berättar. Det är en guide som berättar och många turister som lyssnar på guiden. Och de tar bilder också. Det här är en fin gård och det är kulturevenemang som man ordnar här. Ska se nu. Okej. Och det finns, det där är också ett äppelträd. Jag kan säga att det är många äppelträd i Sverige. Och i Sigtuna också. Aha, lite applåder. Applåderar sin guide. Det var ett trevligt säkert guidetur. Och det ligger många äpplen här på marken. Man kan plocka, det går bra att plocka alla äpplen och gå hem och sen göra äppelpaj. Och det tror jag kan göra. Men man ska vara lite försiktig för att det är många äpplen som har såna här hål i sig. Det är ett hål. Och där bor en liten mask kanske. Men det går bra att ta det här äpplet och rensa. Man ska skära i mitten och plocka bort det som skära bort det som är dåligt. Och sen blir det trevligt. Och sen kan man göra en äppelpaj. Titta, här är det också ganska stort hål. Men titta, här är det ju fint. Så äpplet är ju mycket fint och saftigt. Det här betyder att äpplet inte är besprutat med kemikalier. De äpplen som vi köper i affärer, de har ju inga sådana hål. Och då betyder det att man tar hand om äpplen på ett annat sätt. Man kanske
sprutar något på dem. Så man använder ett medel som gör att inga maskar vill äta den. Men vi människor, vi äter ju jättegärna sådana här fina som ligger i affären. Men sådana här brukar man, det här är dåligt äpple, man kastar bort. Men just det här äpplet är mycket bättre för hälsan. Kan jag tro. Här ligger det ett fint äpple. Ja, men titta, det också. Finns en mask som bor här. Men som sagt, man kan plocka sådana äpplen också och rensa dem. Skära bort det som är dåligt, eller masken behöver man inte ha i sin paj. Sen kan man göra goda äppelpajer. Fallfrukt. Ja, det är frukt som, tack, det är frukt som faller ner på marken, så det är fallfrukt. Egentligen så brukar man plocka allt det här och köra till återvinningsstation, sopstation. Det finns en speciell container där för fallfrukt. Eftersom ingen vill riktigt äta de här äpplena. Alla vill plocka från trädet. Man vill ha fina äpplen. Och då kan man inte kasta i sopkorgen sådana här äpplen. Då kan man köra till en återvinningsstation. Trädgårdsateljé. Och det är applåder hela tiden. Det är något intressant hon berättar. Så det är en grupp turister och en massa applåder. Då ska vi se, vad har ni skrivit? Fallfrukt, Sigtuna, Sveriges äldsta stad. Jag tror det är så. Man brukar säga det. Många maskar i äpplen faller på marken, ja. Och man kan, om man vill tjäna pengar på äpplen, då måste man bespruta med kemikalier. Man kan Stefan gör snaps av, ja men det kan man ju göra. Man kan plocka sådana frukter, alltså äpplen till exempel, och sen göra något med dem och då blir det snaps. Alltså en sorts alkohol. Äpplet faller inte långt ifrån trädet. Det har vi på ryska faktiskt. Trädet är gammalt. Ja, men så kan det vara. Ett träd växer och blir bara äldre och äldre, precis som vi. Det här är en jättefin och stor blomrabatt, eller kanske ska de ha grönsaker här nästa år. Det finns också blomjord. De fixar rabatten till nästa år. Säkert. Så kan man plantera här något gott. Kryddor till exempel. Det är trevligt. Det finns mycket plats här så man kan göra intressanta saker här. Plantera till exempel. Susanna skriver, kommer från Västerås, studerar på SFI, kommer från Filippinerna, eller bor i Västerås. Gammalt träd. Så, det är många gamla hus, gamla träd, allt gammalt. Men de här stolarna och bänkarna, de är helt nya. Jag såg inte dem i början på sommaren. Så de är helt nya. Härlig lördag. Varje lördag börjar vi med svenska. Det är bra. Bra start på helgen, eller hur? Titta, de står överallt. Men då betyder det att man behöver dem. Det kanske var många som frågade efter bänkar för att sitta och vänta på någon eller vila lite grann. Fastighetsförmedling. Och här finns det också utomhusmöbler. Ett fint bord i alla fall. Och det här är, vad heter det?
kakel. Är det kakel? Mosaik. Det här är mosaik. Och jättekonstiga gamla stolar med jättestora hål. Men det går säkert bra att sitta på dem. Metall, järnstolar. Jättefina. De här stolarna behöver dynor. Ja, men det kanske är så att när den här vad var det, fastighetsförmedlingen, när de har öppet, då tar de ut stoldynor. Då kan folk sitta här och dricka kaffe kanske. De ser inte bekväma ut. Jo, jag vet inte. Man måste nästan prova att sitta på dem. Men ja, varsågod. Det finns ju lite nyare där borta så man kan sitta där om man vill. Om man inte tycker att de här är bekväma så kan man sitta på de andra. Här är fönstren, en skyltfönster. Man kan se olika hus som säljs. Här är Sigtuna för olika priser. Det här fina huset till exempel. Men jag vet vad det är för hus. Det här huset kostar 10 eller 11 miljoner kronor. 11 miljoner kronor. Och det här huset, ett jättegammalt hus. Vänta, det är från... Det står inte från vilket år. Men jag tror det är typ 19... Vänta här. Malmgården är en centralt belägen tvåplansvilla med anor från mitten av 1700-talet. Alltså ett hus från 1700-talet kostar 16 miljoner. Ja. Och det är ett hus som man inte får renovera faktiskt. Man kan renovera men man måste behålla samma färg, samma fönster. Så det ska se ut på samma sätt som det gjorde på 1700-talet. Det här är Systembolaget. Ett populärt en populär plats på lördag morgon. Förmiddag. De stänger klockan 15 och är stängt hela söndag. Så. Renovering av Stora gatan. De renoverade, kommer ni ihåg? Det var stängt här. Man fick inte gå på den här gatan för 2 månader sedan. Men nu är det öppet igen. Och de renoverar. Det kommer att se ut så här. De ska lägga kullersten. Sådana här stenar. På gatan. Äppelsnack. Var någonstans? Vänta, vad ni skriver mycket. Tack så mycket för promenaden. Varsågoda. Här är också en liten fin gata. Gränd. Vattugränd. Gränd, det är en liten gata. En liten smal gata heter Gränd. Vi går vidare. Det kommer turister, det är trevligt att se på när det är vinter eller höst eller tidig vår. Då är det inga människor här, men nu är det många turister. Titta, man kan se att de håller på att renovera. Det kommer såna här plattor här, kanske till nästa sommar. Vi får se. En bokhandel. Där kan man köpa böcker och leksaker och souvenirer. Och man kan köpa fina muggar. Med blommor på. Levande blommor. Kvinnor som ser ut som blommor.
Och fina målningar, tavlor kan man också. Putin. Och nyheter på tapeten. Pocket 3. Här kan man köpa böcker för halva priset. Halva priset. Vad heter det? Jag är inte duktig på svensk matte eller på matte på svenska. Måste fråga min son. En halv, men det är halva priset. Okej. Här kan man se det pocket 3. Det här är en pocketbok, en liten pocketbok. Och det står en bok för 49 eller 3 för 100. Så det är 3 för 2 kan man säga. Ja, 50% rabatt, halva priset. Och vad kostar en sån bok? Den kostar 299 kronor. Det är dyra böcker. Det är ganska dyrt. Men köper man en sån så vill man ju läsa. Det är böcker och en kaffekopp. Man kanske kan få kaffe där också. Trevligt. Det finns frisörsalong, skönhetssalonger, det finns klädbutiker, det finns bio, gröna ladan, biograf. Och här finns det en, vad heter det? Meny av filmer. Med tider, vilka filmer som finns. Det är en lista med filmer. Och vilka dagar. Så man kan titta på dessa filmer. Sen kostar en biljett kanske 100 kronor ungefär. Det här är en jättestor uteservering. Och det är en restaurang. Ett café, restaurang. Med en jättestor uteservering. Det är mycket plats. Och det är säkert mycket folk här när det är kanske lite senare idag så kommer det massor med människor. Och det finns meny här med mat. Det kostar köttbullar till exempel 185. Men det är säkert jättegott. Jättegoda säkert. För de här pengarna måste det vara gott. Och raggmunk. Raggmunk, det är potatis. Vi har och barnmeny. Man kan köpa för barn är det 95 kronor. Samma maträtter. Lite enklare också köttbullar. Med potatismos, hamburgare med pommes frites. Och pannkakor. Pannkakor med sylt och grädde. Då ska vi se. Alexander är bra på matte. Ja, min son är superduktig. Och jag behöver inte hjälpa honom så mycket. Och därför behöver jag inte svensk matte här i Sverige. Jag var duktig på matte i Ryssland. Eller när jag gick i skolan. Då var jag jätteduktig på matte. Bäst i klassen. Jag var bäst i min klass. Men det är ju ganska många ord på matte. Hur man adderar, subtraherar. Allt det här kan jag på ryska men inte på svenska. Jag kan inte dessa ord. Och som tur är behöver jag inte. Här är också en liten gränd och en liten katt. Svart katt med vita fötter. Vita tassar. En svart katt. Division med vita tassar. Fötter, det är tassar på svenska. Vi fortsätter vår promenad. Det är fina färger på de här husen. Alla hus har olika färger. Titta, det här är
Vad är det för färg? Typ grå. Färgen är grå. Sen finns det ett rosa hus. Ett gult hus. Gul färg. En grön färg. Grönt hus. Det är också turister här med en guide. Titta här. Den här butiken är ju lite speciell. Mycket annorlunda. Man kan bara gå in här och gå runt och ha det trevligt. I den här butiken vill man gå in, eller hur? Som katten har gått igenom vit färg. Ja. Det finns sådana katter med vita tassar. Och alla de har gått på nymålade, kanske ett nymålad golv. Det är ingen här så vi kan gå in. Det är ingen här så länge. Fina gamla möbler. Jag älskar väggarna. Vi går dit. Och vet ni vad? Det doftar så. Det finns en speciell doft här. Titta vilka väggar. Gammalt. Och det här är saft. Apelsin och hallon. Allt är super fint. Titta. Inredningen. Det är en sån här gammal inredning. Gammaldags med gamla grejer. Och en öppen spis. Äppelsnaps, ja. Det är saft var det. Titta vilken stor spade. Ser ut som att man ska baka pizzor på den. Och här är det lite modernare del. Säkert. Men ändå inredningen. Kolla alla hyllor och bord och väggar framförallt. Och inte minst golvet. Kolla. Titta på golvet. Som sagt. Vi går ut. Det kommer folk där. Och det är tunnbröd ja, som hänger så här på tork. Det är speciell doft i den här butiken. Speciell lukt. Man känner det. Man känner att det är gammalt. Men det är inte dålig doft. Utan det doftar verkligen. Någonting doftar där. Det är godis. Haha, okej, jag fattar. Titta här. Det är det är en blomkruka ska det vara. Men det är bara sopor här. Det var ju inte så trevligt. Den hänger ju så här högt upp. Folk hittar den och kastar grejer där. Nej. Vem kan det vara? Och den här platsen. Alla turister måste bara gå in där och dricka kaffe och äta en bulle. Kanelbulle. Så det är något här de fortfarande håller på med renovering. Ser ni? Det kommer att bli jättefint sen till nästa sommar. Hoppas jag. Ja, det kommer att bli fint. De har stora planer på gång. Kom hit hörni. Det spelar ingen roll vilken dag. Lördag, söndag går det också bra. Det är inte så mycket folk. Här är det. Här håller de på och gör i ordning. Renoverar. Ja. Man alltid har. Nu kommer det folk. Det är folk som pratar olika språk också kan jag höra. Det är inte bara svenska utan det är andra språk. Engelska och franska och tyska. Det måste vara turister. Välkommen in på gården. Det är öppet. Det är öppet. Det är också en liten butik, affär.
Och den här affären eller butiken har en gård. Och den här gården är jättefin. Även om man inte vill köpa någonting så kan man gå in och titta runt. Det finns en bänk man kan sitta. Med blommor. Och en massa verktyg, redskap som hänger här på väggen. Allt möjligt och allt är jättegammalt. Titta vilken såg. Den här sågen är lång, superlång. Med jättestora taggar. Jag undrar hur det gick att såga med den sågen. Man sågar med en såg. Och det här är kratta. 2 krattor. Och de här taggarna, de är metalltaggar. Sen är det gamla krattor. En kratta, flera krattor. Och det finns en till här. Ser ut som lite modernare variant. Titta, det här är också en såg. Ja. Så det är lite historia överallt här. Historia överallt med fina grejer och historiska saker. Gamla saker. Man kan titta på dem och se hur folk bodde förut och vad de använde. Vad alla människor använde för verktyg i sina gårdar och hus. Här är det krukor. Och hattar. Titta vilka ljusstakar. De är superfina. Det är som konstverk. Okej, vi tar den vägen ut. Här kan man komma ut. Skostorlek. Vad har du för skostorlek? Jaha, varför vill ni veta det? Nu är klockan 11. Klockan börjar ringa. Där är det också en grupp turister som står och lyssnar på sin guide. Ja, hörni. Det var faktiskt jättetrevligt att promenera här igen. Jag gillar ju Sigtuna. Jag brukar promenera här tillsammans med er faktiskt. Bara tillsammans med er. Annars har jag inte tid att promenera här. Så, och det var länge sedan vi gjorde det sist. Tack så jättemycket för den här promenaden. Flödet gammaldags, jag tror det. Jag tror att det finns guidebyrå kanske här i Sigtuna. Så man kan boka en guide här i Sigtuna och då har de speciella kläder. Ja, jag tror det, jag såg det också. Så guiden har speciella kläder på sig. Hörrni, tack så jättemycket för idag. Vi ses nästa lördag på nästa live. Och ha en fin helg och en fin vecka. Hej då allihopa. Tack. Tackar. Så, hej då.